Ja, det här är ju väldigt speciellt. Jag var ju, jag är skådespelare från början och så började jag ju sjunga mer och mer på 80-talet där och blev inbjuden hit till Visfestivalen. Jag var ju oerhört hedrad. Och sen har jag ju fått komma tillbaka här några, jag vet inte om det är 4 eller 5 gånger. Och det är väldigt speciellt för det här. Jag har ju sett det från det var väldigt lite tills det har vuxit och blivit mycket, mycket större. Och det är så trevligt, va? Det är trevlig publik och det är trevliga människor bakom. Och det här säger jag inte bara, utan det är verkligen när man känner sig väldigt uppskattad när man kommer hit. Alltså. Och det, ja, nej, det är så härligt. Så att, ja, nej, jag är lycklig över när jag får komma hit. Så.